Det är typiskt, när vi får se bilder från publiken så är det tyst. Det har varit ett himla liv, ska ni veta, här minuterna före. Men de är väl spända lite nu också före nedsläpp. Hörrni, vi tar och tittar på laguppställningarna då. Vi börjar med Göteborg, Alva Persson och Selma Hedlund i målvakter. Sen har vi vidare Emilia Rinberg, Lova Virtanen, Selma Lindén, Cornelia Andersson, Maja Stäring, Emilia Ljunggren, Ellen Björndal, Lisa Lindbom, Felicia Lukkonen, Lovisa Karlsson, Vera Svedung, Elin Gustafsson-Bertlin, Maja Laxo, Hedvig Augustsson, Filippa Wier, Embla Strömvall och Ebba Sundin.